Her har vi några majrötter, goda majrötter, som är för att ta några av nu. Och här haltar sig rättliga väl. Här kvite majrötterna, här är lika som färdiga för år. Men här goda, här stannar än. Och till så jag kanske blöv att det är några flor som färre efter blöv men det avvirkar slett inte rötterna. Rötterna är faktiskt ordentligt penare och inte ätnar kvars av snicklon eller nökronör. Hesa smaka öliga väl bara äta som grönmete, snacks, men man kan även sylta där och köra där i soppa i ett land. Smakar väl av ruvan i salat. Så det är imisk slö av majrot till imisk liter och imisk kvaliteter och smak. Vi begynner hitta stigen i affären i rätter och vi kunde nog vänta näka kött och få frost. Så nu tog jag att ta persillerna in så hon inte är läxt av kultan. Och persillerna tar jag in och här vi så lunch med kan, pura fiska. Och annars så karvian och sånt och karvian är vuxna. Brujarna till matcher. De är vuxna öliga flott i år, det man ju säga. Man säger att persilla är bara till 2 år att planta, men hända nu så växer ju mer än 2 år. Öliga nekva goda vitaminer och goda smaker att köra i maten där medan hon är pura fisk och eisenton och frist. Purläggren det samma. Purläggren han tåler helst inte stanna till frostren kommer, men vi ser att det när han blomstrar nu. Det är nästan kommit ut i oktober. Blommorna kan man äta, det smakar väl, det smakar som purlägger. Det är öliga gott att ha orster i gärn och det växer väl, det passar sig själv. Och du färs bara ut och teker akkurat det som du ska bruka till varje enstaka måltid. Men nu tar jag säsongen i Lio så är nöjligt att ta det in som inte tåler frost. Och purläggen gör det samma som persillerna är karvade sunter och i smått och körda i små portioner i fristboxen. Ja, här har vi så pastinak. Det har vi inte rönt arvor, men det här rickar avbära väl. Och jag har alltid så färgen, det här rickar alla rotfrukter öliga väl. Det växer väl och det här smakar öliga väl. Det var en flott en. Här ska man inte ta blöjene, till det är eitra jag inte. Så det är bara i komposten. Här sätter vi några älaboa gularötter. Älaboa gularötter, det är mest på att det här var imska lit. Öliga flinnar. Gular och apelsingular. Det närmaste är inte pastellfarva, men gularötterna här kan gå standa långt i moltene, så långt frosten inte kommer ner i moltene, så tålar det väl att jag vara lyckande i moltene bara. Man ska bara ansetta inte växa allt för näkt, så vi där öppnar där sitt och sprottna. De flesta av oss köra sikkert toppar när gularötterna väck. Det gör inte, jag brukar där till pesto. Jag tar inte och klipper ut blöjene av stelken och brukar det till pesto. Smakar avbära väl. Så, inte mätårsl. Toppen av pastinak, det brukar vi inte näka, så han klipper jag av. Och så får han beinleis i komposten. Här ligger allt det stora blöjene från rotfrukten och nästan. Det som är gott vid att ha en kompost är att allt det luvrorna, allt det gröna borstekastet är fer i hända kassan. Och så har vi låg och diver så det inte räknar beinleis ner i. Och tar vi till vars efter för att göra orsakaren klaran att välta i. Då har vi ta finaste moltena och gåtö att köra i moltena.
Så tar vi allt krivet ner i dessa styckene som är i. Och man kan säga att så här har vi brukt grönmete fra att vi satte det och till vi har tidst det upp, äta och borstekastet ver så nøring till det nästa. Så sanketøy är något som jag alltid att nekkfolk borde brukte lutsindra plåse och tog på. Det är en gåva.